Ja, Mona Sahlin har en gång skrivit ett beundrarbrev till Bruce Springsteen. Men hur mycket bryr sig Socialdemokraterna om de väljare som lyssnar på musik som producerats det senaste årtiondet? Det ska vi få svar på i Jobbgrillen, programmet där vi ställer politikerna mot väggen med frågan: varför har Sverige den högsta ungdomsarbetslöshetsnivån i nästan hela EU? Och vad ska ditt parti göra åt saken? Dagens gäst är Luciano Astudillo, riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Välkommen. Tack så jättemycket. Jag gillar ditt namn, Luciano Astudillo. Det låter lite som att det betyder lysande student på spanska. Stämmer det? Alltså, Luciano är ju hämtat från Lucidor, han som kommer med ljuset. Ja. Så att det därifrån är det. Sanningen helt enkelt. Sanningen. Var du bra student i skolan? Ja, jag var rätt duktig. Alltså, mamma var på mig sedan jag var liten att du måste kämpa för att klara dig här i Sverige. Så jag är civilingenjör i kemi. Imponerande. Ja, du kommer att få kämpa lite också med den här juryn här inne. De kommer att grilla dig så gott de kan. Är du beredd? Känner du dig taggad? Jag kan inte vänta. Härligt. Då sticker vi in. Här är juryn. Tobias Lindfors, grundare av bemanningsföretaget Student Consulting i Luleå. Ett av Sveriges snabbast växande företag med 7000 anställda. Amir Kejman, entreprenör från Västerås som driver ett av Sveriges största digitaltryckerier med särskild känsla för socialt ansvarstagande. Lina Tomsgård driver PR-byrå och är initiativtagare till Rättviseförmedlingen som hjälper företag att hitta folk ur underrepresenterade grupper. Emma Knaggård Wendt, grundare och vd i profilföretaget Alderino KV och vice ordförande för nätverket Young Entrepreneurs of Sweden. Ja, välkommen Luciano. Du ska strax bli grillad av vår stränga jury här borta. Men först får du säga några korta ord om vad Socialdemokraterna ska göra för att minska arbetslösheten bland unga människor. Varsågod. Tack så jättemycket och tack att ni vill lyssna på mig. Jag är väldigt glad för att ha möjlighet att prata inför er, företagare som ni är också. Vi har en rad förslag för att lösa ungdomsarbetslösheten för att detta är kanske ett av de viktigaste samhällsproblem vi har framför oss. Det är ingen synvilla utan det är ett viktigt reellt problem och kan skada Sverige långt in i framtiden. En viktig grej som är generell det är att förbättra villkoren för de små företagen. Där vill vi sänka arbetsgivaravgifterna rejält för de små företagen. Vi vill också avskaffa aktivitetsförbudet som den här regeringen infört på Arbetsförmedlingen för ungdomar. Man får gå och vänta upp till 3 månader innan man får hjälp med praktik eller utbildningsplats. Även om det är så att en företagare kommer med den unge så får den inte få erbjuda ungdomen praktik förrän det gått 3 månader. Vi vill också satsa mer på ett rejält ungdomslyft. Det innebär att alltså många av de ungdomar idag som är arbetslösa saknar inte rätt kompetens för att ta de jobb som ni till exempel erbjuder. Och där tror vi att en satsning som måste göras nu är att se till att erbjuda alla de ungdomar som inte fixat gymnasiet till exempel bra utbildningsmöjligheter. En chans till. Sist men inte minst så vill vi rikta oss särskilt till de ungdomar som är arbetslösa nu. Och därför har jag med mig en bild här för att visa ett viktigt förslag vi har. Och det är det här att vi vill fortsätta sänka kostnaden för den som är arbetslös ungdom. Som det är idag så betalar ni så här mycket för att anställa en ung person. Skulle vi vinna valet så skulle kostnaden efter valet se ut så här. Det är alltså så att vårt förslag bygger på att en arbetslös ungdom skulle få en helt slopad arbetsgivaravgift under ett helt år för den anställning som ni erbjuder. Och det tror vi är ett sätt att förenkla för er, göra det billigare för er och också att de här ungdomarna som inte har samma erfarenheter som andra att kunna konkurrera med lite billigare kostnad. Dessutom så är det så att vi har kollat stödet för den här politiken och det visar sig att man tycker att vårt förslag, det är en opinionsundersökning vi har gjort, vårt förslag att rikta arbetslöshetssänkning mot ungdomar som är arbetslösa är bättre än den politik som förs idag.
Stort tack för den presentationen. Bara ett klargörande. Hur länge ska man ha varit arbetslös för att räknas som en arbetslös ungdom? Alltså vi tittar på att det max ska vara 3 månader. Eventuellt så tycker jag att det ska börja gälla redan från första början när man blivit inskriven. Det beror på hur utvecklingen utvecklas framöver. Ja, det är inte jag som ska ställa frågorna utan det är juryn. Och vi kan väl börja med det, Tobias. Varsågod, första frågan. Luciano, ni pratar en del om praktik men jag vet att ni satsar också mycket på lärlingsutbildning. Och jag delar meningen att det är viktigt att få ut unga till ett arbete redan under studietiden. Men varför sätter ni då begränsningar från politiken på hur mycket en student får tjäna för att inte betala tillbaka studiebidrag och studielån? Skickar vi inte lite grann dubbla signaler? Jag kan hålla med dig. Det är en sån sak som vi borde titta på. För att om man tittar på Danmark, ett grannland till oss, så är det så att där har de ju ett system där man uppmuntrar studenter att både plugga och jobba samtidigt. Och det visar sig att många gånger så är det just den arbetsplatsen där man har jobbat, den första arbetsplats man sen får när man är färdigutbildad. Så det finns alla anledningar att titta på var det där taket sätts. Jag är inte helt emot eller så att vi vill inte stänga. Har ni inte gjort det tidigare? Alltså vi har ju höjt taket en gång, men jag tycker att man skulle kunna göra det fler gånger. Är ni beredda att slopa begränsningen helt och hållet? Just nu så finns inte ett sådant förslag lagt, men man ska inte stänga dörren och utesluta ett sådant förslag tycker jag. Jag tyckte att din presentation här var jättebra och fin och det känns roligt att opinionen var med i ert förslag. Men ni har haft makten i 12 år och ungdomsarbetslösheten under den perioden var ju också ett jättestort problem då och ni lyckades inte råda bot på den. Så hur ska vi tro att det ska bli annorlunda den här gången? Absolut, alltså, vi har fått utveckla och förnya vår jobbpolitik väldigt mycket under de här 4 åren av position. Allt vi gjorde var inte bra. Framförallt var det ju så att alldeles för många ungdomar inte kom in under den tid vi hade makten också. Men den politik som förs nu har förvärrat situationen. Alltså den arbetsmarknadspolitik som förs nu till exempel, den gör att ungdomar inte får stöd från första dagen. Alltså från första dagen borde man när man kommer till Arbetsförmedlingen få möjlighet till praktik och utbildning om man behöver det. Det kan vara så att en företagare kan erbjuda detta och då ska ni finnas där kunna erbjuda det. Men framförallt där vi har förnyat och utvecklat vår politik mycket, det är den jobbskapande politiken, näringspolitiken. Villkoren för de små och medelstora företagen, det är ju där jobben kommer komma. Om ni kommer till makten, vad är det första ni kommer göra för att förändra det här? Oj, vi har ju redan sagt att från första regeringsmötet kommer vi att avskaffa det här aktivitetsförbudet som den här regeringen infört. Som innebär att man får vänta 3 månader som ung person. Men vi kommer att göra så mycket mer. Alla de här förslagen vi har gjort. Vi har ju sagt ungdomsarbetslösheten som första och viktigaste uppgift just nu. Här känner jag att lagen om anställningsskydd är ett stort hinder för att anställa nya unga människor. Varför vill ni behålla LAS precis så som den är?